variation som vi använder väldigt mycket idag. Som kan uppfattas som väldigt oroligt, men också att vi tanken på att varje hus ska vara så enormt unikt. Och jag skulle säga att jag är inte säker på att det är nödvändigt och att det där kvaliteten sitter, särskilt när det kommer till typologier som inte är så udda som bostäder etc. och så vidare. Då måste man nog söka andra kvaliteter, kanske på lite djupare och lite svårare sätt. Så att jag tycker en sak som alltid är bra att ta med sig in i en planering eller allting, det är att verkligen förstå dels den ekonomiska situationen, ekonomiska politiska situationen, och någonstans förstå det här, vad kan man göra eller hur kan man göra en bra arkitektur, det vill säga den här byggnaden som ska stå där. Vad är det som resulterar en bra byggnad? Och då tror jag man kan följa det lite, härleda det lite bakåt. Vad måste man som en planerare göra för att nå det här resultatet? För det är ändå det man i någon mening vill. Men ibland så kanske man just tänker för mycket kring den här särartsproblematiken, kanske inte uppnår det man vill. Och då kan det vara läge att söka alternativ. Thank you.